handlar om V75s fjärde avdelning Scandics lopp. Mindre än 100 meter kvar till start. De är iväg galopp innan bilen släppte. 7 Victoria Lane som galopperar snabb ut. 2 Vincent Thor som tar ledningen när det kommer 4 Quick Weld. Långt ut också 8 Hurricane River. Så galopperar nummer 4 Quick Weld i rygg på ledaren. Vi har Robert Berg i ledningen bakom 2 Vincent Tors följd av 8 Hurricane River som är framme som 2. Diskvalificerad häst nummer 4 Quick Weld och Kristoffer Eriksson. 500 meter snabb inledning 1.07,7. Som trea på innen följer 3 Habergs Viking där i andra spår. 5 Gambit Brodde så galopperar nummer 8 Hurricane River också. Där i andra spår sidan, sedan 10 Quiet Quality som andra häst. Ska ut här strax på den sista båten långsidan i Scandics lopp. V75s fjärde avdelning tittar vi längre ner på innen. Så är det nummer 1 Scotch Brodde som sitter fast i tredje par invändigt har bakom sig. Nummer 12 Blue Mustache. Sedan är nummer 9 Mamba i andra spår avslutar. Det gör 11 Papidou. Lucka till de övriga. Vi har varvat på 1.10,4. Då angriper 10 Quiet Quality här via tredje spår. Tar sig fram utvändigt ledande nummer 2 Vincent Tosi. Rygg på ledaren 3 Habergs Viking med det nummer 2 Vincent Thor som leder. 2 Vincent Tors jobbar vidare där ute i tredje spår. Det gör 10 Quiet Quality. Mellan hästar finns också nummer 5 Gambit Brodde. Men när vi kommer in på upploppet så är det Robert Berg som kommer att leda bakom nummer 2 Vincent Tors. Men det börjar att ta emot. Här kommer 5 Gambit Brodde upp på utsidan. Här kommer längst ut i banan också nummer 11 Papidou. Här kommer nummer 11 Papidou. Och det är Björn Goop som kommer att vinna med nummer 11 Papidou. Papidou på väg till vinnarcirkeln tillsammans med Björn Gopi. Här i vinnarcirkeln finns uppfödare och delägare Thomas Tell. Gratulerar. Ja, tack så mycket. Hur tyckte du att Papidou gjorde det? Ja, långt över förväntan. Jag sa till alla jag känner att kan han få en matlapp idag så är jag jättenöjd. Jag trodde inte han skulle klara det. Men jag var envis. Folk ville sluta med hästen för ett tag sedan, säg för ett år sedan. Och jag var envis. Jag sa det här är en lördagshäst, sa jag. Och efter mycket om och med så har man gjort ett jättebra jobb uppe hos Niklas Westerholm. Vi opererade honom i framknäden och då, ja, han har hållit sig fräschare då. Envishet lönar sig. Ja, det gör det ibland. Vi har väl haft lite problem. Han är lite tjock om magen där. Han är som husse brukar jag säga. Men nu har vi bantat ner lite och det kommer nu hästen. Han är skaplig. Han är nog bättre än vad jag tror. Kanske får fortsatt roligt tillsammans. Jag hoppas det. Det är roligt med gamla hästar som fungerar bra. Verkligen. Stort grattis. Tack så mycket. Kusken som fixade det är med på lite foton här ihop med prisutdelare från Scandic. Vi ska höra med Björn också som har kört Papidou i de två senaste loppen. Hur var det idag? Jo, men det kändes jättebra. Det gjorde. Han har känts bra i alla starterna och han känns lika fin idag, det gjorde han, men vi slog ju såklart ett rejält underläge från det utgångsläget. Men det där tempot i loppet, det kändes också jättebra då? Ja, det gynnade oss såklart. Vi satt ju där bak och hängde bara med liksom och tog det lugnt, så det kändes jättebra. Hur långt fram kändes det när du kom där ute i banan? Jo, men det kändes bra. Det syntes ju att det var lite, att det blev en mur framför och ja, det var bara frågan om så inte någon skulle hinna få luckan där som hade gått invändigt ju, men det, han sprittar på bra. Och du hade en oerhört fin gårdag som vill vi gratulera till. Du var inte själv på plats här men hade ändå en V75-seger. Körde ett världsrekord i Frankrike? Ja, precis. Det var mycket igår faktiskt. Det var det. Vi var i 3 olika länder och på 4 olika banor och grejer. Så det är mycket att stå i nu på sommaren. Och framgång överallt. Det var Italien och det var Frankrike och det var Sverige. Ja, vi vann på alla banor. Det var riktigt kul faktiskt. Det jobbar otroligt hårt ju, och mycket. Och personalen är jätteduktiga och ägare som satsar och grejer. Så det är klart att det inspirerar ju och det gäller att leverera. Hur summerar du derbystået nu som var för loppet innan? Jag är jättenöjd. Jag är jättenöjd med allihopa. Det var 4, 5 och 6 tror jag. Jag tror det var 6 den sista och det var jättebra med tanke på utgångslägena vi hade ju, så slog vi underläge, jättestort underläge. Så fick vi pengar med någon av dem så var ju det bra och det lyckades de med så att jag är stolt över dem.
Och så ser du fram emot derbyt nu då, tillsammans med Inti Boko. Får vi se. Timo ut och värme eller har värmt, så jag hoppas att det ska vara bra. Lycka till. Grattis. Tack. Björn Gop alltså tillsammans med Niklas Westerholm tränade Papi Doo.